Hallå! Min tidning. Gräsmattan nyklippt. Komposten tömt. Fortsatt solsken. Hallå. Johnny Rose. Angripen vadå? Bladlös. Tror du att jag tänker plocka bort dina bladlös ifrån? Ring en skadedjursutrotare. Själv löser jag brott. Tre månader utan ett fall. Måste väl finnas något olöst mysterium. Hallå. God morgon, kommissarie Klint. Vadå? Ett mord. Bra att du kunde komma, Rose. Vi i poliskåren har fullt upp hela dagen, så vi behöver all hjälp vi kan få. Vem är det som har bitit i gräset den här gången, kommissarien? En nyparros. Enligt rapporten gav hon sig tidigt i morse ut på en morgonpromenad för att sen påträffas här, skjuten i huvudet. En kardborre? Kornborrar. Intressant. Yeah.
Unan. Någon planerar ett attentat. Kära medborgare, som borgmästare i Trädgården har jag idag den stora äran att få meddela att våren är här. Svalorna flyger. Bäckarna pålar, gräset gror. Humlorna surrar, solen skiner, vindarna susar. Upp med händerna. Upp med händerna, sa jag. Svamparna sväller, rabatterna spirar. För bort honom. Vem var han? Ja, det gamla vanliga. En ensam galning som vill rensa trädgården från ogräs. Men varför han sköt nyponrosen begriper jag inte. Enkelt, min kära kommissarie. Under hennes morgonpromenad passerar hon den södra unan. Där attentatsmannen övningssköt inför ceremonin. Hon blev rädd, sprang därifrån, men upptäcktes av attentatsmannen som sköt henne. För fenomenal snillrikhet samt enastående hjältemod överräcker jag dig Johnny Rose, stadens nyckel.